Oskar Östlund, äh, välkommen till Danmark och, och välkommen till Rungsteds Aja äh, Tack så mycket. En, äh, en liten mindre som blev, blev offentliggjort i igår. Äh, du har kommit till för att, att hjälpa Rungsted resten av, av säsongen här, och förhoppningsvis långt in i slutspelet. Äh, kan du berätta lite om hur äh, det här kom i stand? Ja, som du sa, det blev ju lite som en bomb och det blev det för mig själv också. Allt gick fort när det väl kom på äh tapeten att det kanske skulle ske så skedde ting väldigt fort och jag tänkte att när jag fick möjligheten till att vara med på det som de presenterade om att vi ska ha en bra, bra chans på en bra play run så då var jag väldigt intresserad av det och tveka inte och jag tackar ja på en gång. Uh, en av de ting som, som folk lägger märk till först är ju... Uh... När man går in och kikar CV'er, det gör man ju när man får sådan en sån en öppning, även om det står i pressmeddelsen. Du har inte spelat väldigt många kamper den senaste tid. Kan du prova försöka oss lite om förloppet för dig, sedan att du liksom stoppade i, i, i Sheffield? Ja, nej, alltså, som sagt, du kan ju se på... Om man tittar bara på vad jag har gjort i match, match så har det inte blivit mycket matcher på slutet. Uh, och det skyldes ju att jag hade en skada på starten av säsongen. Och sen har jag kommit tillbaka så jag har varit i form och tränat under lång period. Äh, men sen så var det lite grejer med lönetaker och grejer och att kunna bli avtagen och, och sådär. Så, men jag har varit fit for fight nu en liten stund och jag har som sagt tränat under lång period. Och, och så kan man ju fråga sig själv. När en spelare kommer som inte har tränat eller har spelat kamp i ett, i ett år, så betyder det ju riktigt, riktigt mycket. Betyder det inte lite mindre för en målman, för det timing, der I ska ha det kan ni få av att några träningar, eller tar jag helt fel? Uh, nej, men altså, som sagt, jag har tränat länge och jag är väldigt sugen på att spela match. Uh, första matchen kommer oavsett vara första matchen. Uh, jag kommer i allt och så ska vi hjälpa varandra till att få en uh, så bra match som möjligt in, uh, med, med laget. Så uh, ja, nej, det är alltså, bara kasta mig ut i så fort som möjligt, så ska jag göra mitt bästa i vart fall. Och vilken slags målman är du? Vad kan vi förvänta oss? Är du en som kastar dig runt? Eller har du lite mer kölig? Eller hur den ska vi förvänta oss att du i målet? Min, min spelstil ska egentligen vara lugn och fin. Det ska hjälpa försvaret. Det är som sagt en lagsport. Alla ska hjälpa varandra. Nu kommer jag in Nu får vi se lite hur vi spelar. Så innan man säger vad man är för form av målvakt just nu. Det, kommer, det är ett lagspel som sagt, men jag försöker att hjälpa mina spelare och de må hjälpa mig och så ska vi hitta en bra kombination med att göra något väldigt bra och då kan vi försöka ha en bra trygghet bakifrån och bygga framåt. Vi pratar ju mycket om det här med kommunikation med målvakten och bak? Och ni har ju inte förfärdigt förfärligt många till att få det liksom i stand. Men är det en bekymring du har eller tror du att det kan läsa göra i den kort tid ni har innan slutspelet skulle igång? Det är ju 11 matcher kvar nu och så får vi se hur många man spelar själv och in mot slutspel. Men jag menar, det ska gå fort. Vi är ju alla är ju professionella hockeyspelare och alla har varit med för Ung som gammal, du har fortfarande haft lite speltid om du är ung och gammal så har du spelat länge. Så jag menar, du, vi ska försöka hjälpa varandra som jag sa. Och sen om vi pratar svensk, dansk, norsk eller engelsk det får vi se. Det är så super! Jag vill i varje fall säga tusen tack för tiden och så välkommen! Riktigt mycket lycka till! Ja, tack så mycket! Vi, vi får hoppas att vi kan göra något väldigt, väldigt bra. Super, tack, tack för det!